Perché ha fritto con una greve. Jag är inte van vid den här. Just det, där kan man höja. Jag såg inte. Om att vi kan dra ner. Så sitter kameran alldeles löst nu. Ja, vadå? Jag lossar det lite. Håll i bara ifall jag... Jag tänker så, så ställer jag ner. Jag kan köra den nu. Ska vi byta sen? Så byter vi aldrig. Är det någon som kör sportsvik? Yeah.
Yeah!
Bu şarkı neyse nasıl bir misal? Hani bir tuğla mıydı?
fötterna nu.
Bravo! Det är goa en boll. Yeah.
En. Lika, så motrösa!
Det är lite jobbigt. Yeah.
Bra jobb, kärre! Yeah.
Yeah!